Har ni några ljusa jeans med slitningar? Det är tyvärr inget jag känner igen, men kolla i appen eller på hemsidan. Okej. Har ni några ljusa jeans med slitningar? Otrevlig. Kan man bli medlem här? Absolut, ladda ner appen så samlar du poäng, får dina bonuscheckar och erbjudanden där. Men min mobil har ingen täckning här inne. Kan man bli medlem här? Nej, vi vill inte att folk kommer tillbaka. Okej. Okay. Jag vill köpa den här, men den har ingen prislapp. Inga problem. Då blir det 199. Jag vill köpa den här, men den hade ingen prislapp. Den är inte härifrån. Fast den hängde bland sommarnyheterna. Nästa!